Så mycket för det. Ja, aprikos i maten. Alltså, jag säger bara vattendelare där med frukt i mat. Exakt. Men vi håller oss kvar kring mat och dryck. För måste det vara så svårt att bli den som kan någonting om vin? Nej, det måste det inte. Åtminstone inte om man frågar matkreatören Frida Lund som är här idag och aktuell med ny bok Vin från A till Ö. Mm. God morgon och välkommen. Tack så mycket. Vad trevligt att ha dig här. Här har dykt upp 5 olika flaskor. Dessutom noterar jag hummer där borta. Känns... Väldigt spännande. Det stämmer. Men du, boken, Vin från A till Ö, liksom, är det ett lexikon? Nej. Alltså, börjar inte på A, Amarone och sen... Nej, det var ju precis det jag inte ville att boken skulle vara. Ett tråkigt vinlexikon. Så att det är det absolut inte. Men däremot så följer den ju alfabetet. Och det är mest för att man ska kunna slå upp en sida och bara så här, lite random, öppna den, läsa ett kapitel och sen slå igen den igen. Så man behöver inte följa liksom så här... Utan man bara... Men det låter ju väldigt bra, för jag kan känna igen mig i det här att man men inte kan väl jag så mycket och det här är så svårt och det ska beskrivas smaker på konstiga sätt och hej och alltså, ska varför, man kunna varenda driva? Ja, det ska dofta. Och, alltså, var det det som gjorde att du bara, nej men det här vill jag? Ja, men jag kände väl att det var liksom en lite mossig värld. Jag tycker den har förändrats de senaste åren, men att det har varit ganska så här... Så här, att man måste liksom vara utbildad och kunna väldigt mycket. Och när jag började intressera mig för vin så förstod jag att det är faktiskt ganska lätt att kunna lite grann. Och det är sjukt kul att veta vad man tycker om, kunna liksom beställa det på krogen med stolthet och så här. Det här gillar jag. Och lite självsäkerhet och liksom veta det. Hur börjar man då lära sig om vin? Det är ju en djungel för en icke-insatt. Ja, men, och den är oändlig. Men det får man tänka är kul. Att det här är ett intresse som aldrig kommer kunna helt uppfyllas. Och det gör ju att man bara vill ha mer och mer och mer. Men det finns ju absolut några saker som man kan börja med. Ja. Och jag skulle säga att man ska dricka vin ofta. Och det betyder inte att man måste dricka mycket vin. Men att smaka på vin ofta gör ju att man kan... få en igenkänning på liksom vad det är man gillar. Och att liksom verkligen försöka känna in de här smakerna. Man behöver inte sitta när man sitter på en middag och liksom, oh, jag tycker det smakar si och så. Men man gör en liten mental anteckning. Typ. Jag gillar viner från Beaujolais i Frankrike. Det tycker jag är trevligt. Och när man vet det, då kan man liksom fokusera på det ganska mycket så att man lär känna den platsen eller druvan. Och sen helt plötsligt så kan man det lite grann. Och det är ascoolt. Och då kan det bli en hjälp vidare sen då? 100%. Verkligen, verkligen. Och så kanske då förslagvis, alltså, noterade på listan, fokusera på en sak i taget. Så man kanske då börjar med Beaujolais och så lär man sig mycket om det. Exakt. Ni ska faktiskt få smaka ett vin från Beaujolais. Det är en av mina absoluta favoritregioner i Frankrike. Det är en del av Bourgogne. Varsågod. Du kan skicka vidare. Och de här vinerna är väldigt så här klunkvänliga. Alltså, om man får säga så. Lite så här hängiga viner. Man behöver hängvin, inte vara så noga med maten till. Utan det liksom serveras kylt och sitt på en altan och bara liksom njuta av. Innan jag klunkar så noterar jag att punkt 3 på din lista var just liksom dofta. Ja. Och bara det... Känner man också ibland så här, hur gör man det då? Ja, men man bara gör det. Det är inte man så viktigt. Man behöver inte liksom vara någon proffs på snurra glas. Ja, det här slungar runt det. Ja. Jag kommer bara skvimpa ut det. Ja, men jag tycker det, du har något på gången då, Martin. Jag måste säga. Du har gjort det där förut. Ja, men kolla. Ja. Du, det där. Men det här var faktiskt, det var ju obehagligt trevligt, tänkte jag säga. Klockan 9:23. Ja, men vi var uppe sen evigheten. Ja, men exakt. Det, är ju det var väldigt, det var lätt drucket. Ja, men och det är väldigt mycket röda viner som är det nu. Det är lite trendigt med så här lite juice, friska, lätta rödviner. Jag tycker det är supertrevligt, verkligen. Ja, den är nu låter det som att jag kan någonting, men alltså det är inte jättehög fyllighet på den här. Alltså man tänker den här klockan, hur mycket den är ifylld. Så. Fyllighet, det är ett bra ord för att beskriva vin. Absolut. Men jag tycker att man får beskriva det precis som man vill. Jag brukar försöka beskriva det med minnen snarare än så här torkad frukt och du på nosen, utan mer så här, det här, jag känner att det är höst på landet, typ brasan sprakar. Ett sånt vin skulle jag vilja ha. Och det kan också vara ganska kul när man går ut och dricker vin, att försöka beskriva det så för den sommelier som man träffar, för de brukar ofta tycka det är roligt och då hitta någonting som liksom faller det är ju en jättebra grej att ta med sig. Men du, sista punkten, dokumentera det du dricker. Jag tycker verkligen att man ska göra det. Det är ganska roligt, det finns massa appar för det. Man liksom klickar av bara själva liksom etiketten och skriver
någon liten dutt om vad man tyckte, men framförallt om vart man var när man drack det. För att sen efter liksom ett år, då har du kanske 100 viner du har smakat, och då minns du inte, men om du kan plocka fram en liten smakbild av just det, jag satt där eller gjorde det. Nu har du gjort det. Och då satt han tagga mig, jobbet var jag på, och jag tyckte det var jättegott. Ja, vad kul. Frida, vi ska prata med dig om vin och smaka lite gott tillbehör också, det ser vi fram emot. Och jag började slida ut här på kanten för att jag var så redo att prata med dig igen, Frida. Ja, du är här för att inspirera oss vanlissar att lära oss mer om vin, för det är inte så svårt. Nej, det är ju inte det. Man måste bara liksom ge sig själv lite mod att våga tycka och tänka om vin. Och du, vi fick ju smaka på det här hängvinet tidigare, Borslän, och vi har hängt med det, det var väldigt trevligt. Klunkvänligt, eller vad sa du? Precis, och den var ju bra, man kan bara liksom klunkvänligt lite när som. Ja. Och nu ska vi ju äta och dricka till, och det här med matcha, vin och mat, då blir det ju liksom snäppet svårare för en okunnig. Ja, men det är inte så viktigt. Alltså, jag tycker faktiskt inte det. Jag bryr mig lite för lite om att matcha vin och mat. Jag kan uppskatta det om jag är på liksom en bra krog, när någon verkligen har lagt manken till. Men hemma, alltså, man har inte tid. Man kanske är småbarnsförälder, man äter på 3 minuter ändå. Det blir ändå ganska mycket så här separat dryck. Och ta något som är gött. Liksom. Precis. Men sen så är det ju superhärligt när det funkar. Men det är inte det viktigaste, det tycker jag faktiskt inte. Nej. Vi fick ju smaka på den där tidigare. Nu har du dukat upp med andra härligheter här och fler drycker. Berätta. Ja, nej, men nu har jag tagit 2 recept från boken. Lobster roll, klassiker. Och den ska ni få smaka tillsammans med en champagne. Och sen en puttanesca som är som en tomatsås med sardeller i. Som liksom får upp umamin och sältan. Supergott, massa vitlök. Och till den ett rosévin. Och det är lite kul. Rosé till exakt. Jaha, ta lite svängarna. Exakt. Nej, men det är ju lite så här, vi svänner bananer, dricker ju rosé på sommaren och sen så pausar vi det. Det är ju september nu, hör du. Det är lite för sent egentligen. Nej, men jag tycker det där ska vi bara slopa. Det är skitgott med rosé, det kan man dricka året om. Det är ju gott året om. Ja, verkligen. Men ska vi börja med, det här var förrätt då, lobster roll. Precis. Jag får gärna ta en liten liksom smak. Det är behändig att ta så här så att man bara kan mörsa in. Då gör vi det då. Nu får du prata, Frida. Ja. Nej, men det, jag tänker att en champagne till det här är klassiskt. Och här har vi en champagne med lite ålder. Den är från 2013. Så den har ändå lite så här brödighet, ganska mycket. Man brukar kalla det för mousse. Och det kan ju också låta som ett ganska flummigt ord. Vad är mousse i munnen? Men liksom när bubblorna bara puff. Och så stannar de kvar en stund. Och sen kommer smakerna. Alltså så härligt. Så den är jättefin till. Nu måste vi testa. Ja. Det måste vi. Jag måste bara tugga ut. Det var så gott. Det var en stor tugga. Ja. Nej, men, och champagne finns ju verkligen i alla möjliga prisklasser. Den här är inte jättedyr. Men är så himla fin och god. För det är väl också en fördom man har, att det alltid ska vara så dyrt. Ja, och det finns ju absolut jättedyra. Men, men tänk på att det är årgång, Frida. Mm. Alltså, vad gör det med liksom smakbilden? Nu uttrycker mig väldigt liksom, högtravande. Men vad, liksom, vad innebär det att det är årgångschampagne? Ja, men alltså, det är ju någonting extra. Annars blandar man ju druvor från flera olika årgångar. Det här är ju liksom, nu vet man 2013. Om man har lust, men då kan man googla. Vad hände på vingårdarna 2013? Hur var vädret? Var det varmt? Var det kallt? Får man veta lite mer, då kanske man liksom kan känna det sen när man smakar. Vad hände 2013 då? Nej, men det vet inte jag. Du la upp den snyggt. Exakt. Nej, men du är lite inne på det där med att man skulle just liksom koppla det till olika minnen, platser och sådär. Det tilltalade mig istället för att kanske försöka då, ja, den är lite djup i smak, jordig, vad säger man? Massa, men det är lättare tycker jag att komma ihåg. Och då kan mineralig. Också, ja, men precis. Men det är faktiskt ett, det är ju väldigt många viner och det är mycket trevligt. Och därmed kanske det är lite intressant, men man kan vara safe då om man säger det. Det låter som att man vet vad man pratar om. Absolut. Men du, det var jättegott. Det där förstår jag verkligen, de lirar ju ihop. Men champagne, hummer, det kan man liksom, Men rosé puttanesca. Där. Nu har vi kommit till huvudrätten här nu. Precis. Och ni kommer känna på det här rosévinet att det nästan är lite spritsigt. Det är superhärligt. Men vi tar en tugga av det här först, va? Ja, ta en tugga. Ja. Och smaka jag gör lite. Precis som jag blir tillsagd bara. Ja, det är jättebra. Och puttanesca har ju väldigt mycket djupa liksom, smaker, men det finns också det här pigga från... Går det bra för dig? Från tomaten. Det är bordet, du ska inte... Där lägger man inte maten. Men det gör inget. Det är så det ska vara. Det ska inte vara så liksom, snofsigt ändå. Jag tar det på allvar. Ja, bra. Nej, men... Jättegod puttanesca, bara som den är. Nu ska vi dessutom...
Ja, men nu känner du, och det där är inte heller så sommarljust. Det finns lite färger där. Det finns ju olika roséer. Vissa jätteljusa, alltså Provence-roséer. Det finns någonting som heter Rosato som är lite mörkare. Rosé får ju sin färg från att skalen från druvorna ligger med. Beroende på hur kort eller hur långt, desto mörkare eller ljusare blir det. Gott. Men visst är det trevligt. Nu ska jag fortsätta med killgissningen. Ja, men fortsätt. Mycket kropp i det här. Mm. Absolut. Det kan man säga om det mesta kropp. Också. Mineraligt. Ja, jo, men... Ja, men kände ni att det nästan så här lite på tungan? Mm. Det är så mysigt, tycker jag. Väldigt trevligt. Mm. Det tycker jag verkligen. Och det funkar som sagt året om. Man behöver inte vara så himla liksom, nissad på att det där ska vara ett sommarvin. Ja, den där, särskilt den varianten. Mm. Vad sa att det kom ifrån? Från Portugal. Portugal. Mm. Men du, Frida, nu har du verkligen inspirerat oss, mig i alla fall, till att verkligen få, ja, men ta till sig lite mer. Så. Hur startade det för dig? Egentligen var det min man och hans kompis som kom på att de skulle få ett nytt intresse. Alltså typ lite så här kill istället för golf. Nej, men då skulle de börja med vin. Bra satsning där. Och då körde jag bara om. På insidan. Men var jag med? Jag ska faktiskt skriva en bok om det. Men då är han långt bak i backspegeln. Nej, han har också ett jättestort intresse. Men det började liksom så. Och då serverade han mig ett vin som var så otroligt gott. Jag har aldrig smakat någonting liknande innan. Och då kände jag bara, varför? Om ett vin kan smaka så här, varför ska jag inte dricka viner som smakar här gott? Alltid, precis. Alltid, precis. Liksom. Det är såklart man ska göra det. En tusen tack för att du kom hit och inspirerade med din nya bok. Jättegott. Ja, och recepten, Anna... fantastiskt goda, de kommer finnas på köket.se. Under dagen kommer de ut. Yes. Ja, det gör de. Tack så mycket, Frida. Och varmt tack till er där hemma.